Så, För det är lite det Brian Kaplan snackar om också. Brian Kaplan, ekonom, skriver på Econlog. Ja, väldigt bra. Ja. Han pratar om invandringen i USA. Att ju högre upp man kommer, desto lättare blir det att komma in som invandrare och jobba. Men att det fortfarande finns några löjliga regler att den här kompetensen får inte, om den finns i landet, så måste man först anställa någon amerikan. Men då brukar man oftast bara hitta på att men han ska prata tyska och ska ha just det här från det här universitetet, och till slut finns det bara en person i världen som har den här kompetensen, den personen man vill anställa. Och det gäller för universitet då? Ja, typ PhDs och sådär. Men grejen där i Sverige, det var att det AMS förlitade sig på vad facket sa, om det fanns behov av arbetskraft eller inte. Så då kom, så de bestämde. Ja, så då bestämde facket att nej, nu finns det faktiskt inte behov mer av arbetare i Sverige. Det behövs inte. Så det är inte företagen som bestämmer det. Nej, det är facket. Nej, det är facket. Så de beslöt om det. AMS följde med, och sen så blev det mer eller mindre stopp för utom nordisk arbetskraftsinvandring. Och efteråt så har Sverige haft en begränsad arbetskraftsinvandring och vad Wikipedia kallar generös flyktinginvandring. Vilket är lite lustigt eftersom man fortfarande skickar ut flyktingar som kommer hit till Sverige. Ja, egyptierna. Ja, fast de blev ju, de var ju terrorister. Ja. Ja. Så idén om att Socialdemokraterna historiskt har liksom varit invandrarvänligt parti, eller att de stått för människors rätt att röra sig fritt över gränser, det är ju båg. Ja. Och det är därför det är så löjeväckande när de försöker ta avstånd från SD. Som, ja, SD i mina ögon är ett sosseparti som, eller sossarna på 30-talet. Det känns SD som. Och det är inte bara sossarna, utan eller okej, borgarna har är ju snäppet, de är ju lite bättre eftersom de vill ha lite mer liberal arbetskraftsinvandring. Men de vill fortfarande ha ett tak. Ja. Alla partier vill ha ett tak. Ja, och det är liksom skillnaden mellan partierna, det är liksom grader i hur restriktiv invandringspolitiken ska vara. Och det tycker jag är väldigt viktigt att påpeka, att det är ingen artskillnad mellan SD och de andra partierna. Det är bara en gradskillnad. SD vill ha x procent av invandrarna ska få komma hit, medan resten av partierna vill ha YZ som är lite högre, men det är fortfarande samma skrot. Ja, invandring, det är restriktioner, det är vad de har. Och ifall man skulle pressa en moderat eller vem som helst i något riksdagsparti att varför inte mer än så här många, så skulle de börja ta till samma argument som SD har, att ja, men det skulle komma hit för många, det skulle bli segregation och och att, om man skulle fråga dem är det för dolda, skulle de också säga att det skulle komma smutsiga invandrare. Ja, lite. Just det, Uppdrag granskning. Janne Josefssons undersökning i valstugorna 2002. När han gick runt, eller någon av dem gick runt och frågade med dold kamera politiker vad de tyckte om invandringspolitik och hur man skulle bemöta invandrare och om det var något problem med invandring. Så nu var det ungefär som att de gick runt och fiskade efter om de hade liknande åsikter som SD har. Ja. Och det hade de. Ungefär alla partier hade det. Och då är det ungefär som att många i deras partier har liknande åsikter som SD om vilka problem invandringen innebär, men de vågar inte säga det öppet eller komma med någon liknande sorts kritik. Nej. För att det skulle bara vara främlingsfientligt. Alla förnekar väl det när de kom dit med riktiga kameran. Ja, de gjorde det. Eller, det var ju en person som han vägrade säga att han hade sagt något sånt. Inte jag. Nej. Det är inte jag. Då när han såg det på när han fick se på kameran. Ja, då är det som bara inte jag. Ja.
total förnekelse. Så de har stängt in sig i sin värld. De är goda. Andra som för en liknande politik är, ja, kanske inte onda, det säger de inte, men de är definitivt dåliga. Och fast det går ju även igen i utrikespolitik. Att Sverige är inte i krig i Afghanistan. Sverige är där som goda. Sverige är inte där och krigar. Så jag läste någon intervju med svenska soldater. Att det kändes som lite kognitiv dissonans. Att de är där och liksom, ja, och döda folk. Till exempel Danmark är ju krig i Afghanistan. De är där och krigar, men inte Sverige. Och Sverige fredskapar i Libyen. De är inte där och krigar. Sverige är alltid de goda. Ja, det finns ju en massa sådana här eufemismer som politikerna använder sig av. Och det är ju egentligen ganska... Ja, fredskapande är ju en sån grej. Ja, men det är inte krig, det är fredskapande. Alltså det är ju otroligt enkelt att folk köper det. Ja. Man borde förvänta sig bättre från väljarna. Nej. Ja, nu kanske vi går in på sidospår här. Men... Ja, kan vi ta det med? Nej, jag hade tänkt börja prata om skatter, men det kan vi ta ett annat, annat program till. Men då kan vi väl runda av då. Ja, och, det är lika bra. Kan säga våra idéer om invandring istället. Ja, det ska vara helt fri invandring. Att hindra någon från att komma hit. Ifall jag vill anställa någon och en tredje part ska hindra den från att komma hit, är bara ondskefullt. Ingen har någonting med att göra vad jag och den här personen har kommit överens om. Det borde vara lika lätt att flytta ifrån Halland till Skåne som att det borde flytta från Somalia till Skåne. Ja, exakt. Ja. Varför tillåter vi egentligen skåningar att komma hit till Göteborg? Ja, om nu är så bra idé att ha restriktioner och invandringskvoter, om man ska säga, så borde det gälla även inom landet. För Sverige är ju ingen magisk enhet. Där finns ju de här kulturella argumenten om att ja, men vi har ju Finland, vi pratar ju också svenska, och det finns, varför just de här gränserna är ju väldigt galet. Okej, definitivt, just de här gränserna. Men man kan ju föra argument som att har man en alldeles för konstig kultur, då får de inte komma in hit. Men då får man ju också tänka sig att ja, men man kan ju faktiskt adoptera en ny kultur. Så det är ju inte helt omöjligt. På samma sätt som när finnar kom hit till Sverige under 60-talet. Så då var ju många svenskar som tyckte att de här är främmande varelser. De pratar konstigt och de dricker mer än vad vi gör. Men där var det ju också så att de har ju verkligen assimilerats något ofantligt. Min trummisen i bandet är halvfinne, men hans mamma har inte ens lärt honom finska. För att han skulle bli svensk. Liksom, så att det var till och med på den nivån. Ja, just det, runda av. sen så liberal position ska ju inte ha några som helst bidrag. Nej, det ska man inte ha. Ja. Men det kan vi ta mer om en annan gång. Och vill ni läsa mer om våra åsikter, så kan jag läsa på min Niklas blogg anarkokapitalist.blogspot.com och min ordning och anarki .blogspot.com. Just det. Ja. Och kolla in anarkokapitalism.se också. Ja. Tack. Det är väl allt för oss. Tack.